Välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Stephen Kings miniserie It från 1990. Filmen i korthet handlar om ett monster som har kommit tillbaka 30 år efter 50-talet och börjar att ta koll på barnen i området, och det börjar med att en av de gamla gänget från The Losers Gang börjar upptäcka en bild på en pojke som tillhörde, eller en hur skulle man kunna säga? Ja, han var väl lillebror till Bill, som är liksom inofficiella ledaren i gänget. Jo, precis. Det är ju så att i deras ungdom så jagas de ju av den här övernaturliga varelsen då, som dödar barn i området. Och de förstår ju gradvis då att den här varelsen är ju beroende av deras rädsla och deras vad ska man säga, deras mentala stadier liksom, för att kunna utnyttja dem. Och det är någonting som de sen utnyttjar emot den genom att använda sin egen tro på dess svaghet. Men de lyckas ju inte besegra den då, och 30 år senare så har den ju kommit tillbaka. Så då måste de ju försöka att ge sig på den igen. Jo, precis. Vilka roller tycker ni sticker ut? Alltså, för mig så är det ju en självklar är ju Tim Curry som spelar clownen. Ja, visst. Pennywise. Mm. Yeah. Sen är det är lite svårt när det kommer till de andra, med tanke på att jag vet inte om det är typ en av de första filmerna de var med i, eller det känns liksom lite så här skakigt skådespeleri. Ja, det är ju, vad ska man säga, så här, de här miniserierna, de har ju, vad ska man säga, tv-skådisar, om man säger så. Ja. Och det är någonting man märker i ganska många Stephen King-filmatiseringar, att de har kanske inte världens högsta prestanda, men alltså det gör ju ändå sina roller inom ramarna. Jag kan ju tycka att de som liksom de nej, men att liksom individuella skådespelare gör ju ett bra jobb med sin egen roll, om man säger så. För att i och med att karaktärerna etableras både som barn och som vuxna, så har man liksom en bra koll på vilka de är. Och att de har som en särskild personlighet och liksom plats i gruppen och så här, och det är någonting som är en utmaning under skådespelare, att ha två personer som kör samma roll i princip, ett barn och en vuxen då. Och att liksom få det att gå ihop så att de liksom känns igen som personligheter. Det kändes ju lite grann som när det första barnet i filmen dog, att mamman hade skriket som hon hade var liksom inte direkt som ett övertydligt skrik, utan det blev liksom lite, när jag såg den igen så kändes det som att det var liksom lite cartoonaktigt. Mm. Till exempel när Goofy faller ner från ett stup. Ja, jag förstår vad du menar. Jag tycker barnskådisarna gjorde bättre av sig än vad. Ja, det är någonting som är en ganska vanlig observation vad det gäller just den här filmatiseringen. Att, ja.
Jag tror att han som spelar Richie, det är väl Seth Green, va? Yes, det är Seth Green. Det känns ju som att han har ju fått en hel del roller efter. Mm, precis. Han har ju en enorm karriär. Och det var också kul att se John Ritter som vuxna Ben. Vi ser, är det några fler av rollerna som sticker ut? Ja, vad ska jag säga? Vad heter det? Mike gör ju också ett bra jobb. Ja, visst ja. Det blev ju lite grann som att han blev den tillfälliga ledaren. Ja, i och med att han stannar kvar i Derry. Och ja. Därav har en bättre koll på vad som pågår. Det är ju en grej där att de övriga i gänget som har lämnat Derry har ju också förlorat minnena av vad som hände. Och det är ju någonting som kommer tillbaka i och med att den här varelsen där Pennywise har vaknat. Och att de ska liksom... Allting kommer tillbaka. Men det är inte så, alltså, så hela staden är medveten om att han finns. It finns. Bara att de liksom undermedvetet förtränger det. Ja, visst. Men de är ändå som medvetna om att han finns där. Ja, de, och det är ju lite... De är rädda så de försöker bara liksom inte tänka på det. Så de bara lever sina liv utan det, liksom, det... Och låter han göra som han vill. Ja. Så de vet att när det försvinner ett barn, det är han som har ätit upp dem. Och det är liksom det... De har liksom gått förbi det. De liksom, ja men det får vara så. Han liksom, han kommer att somna snart igen liksom. Och så kan vi fortsätta med våra liv typ. Mm. Jo, när jag ska säga det, att det är ju, det är någonting som har gått igen lite i Stephen Kings författarskap liksom, att en småstads egenheter med hur de hanterar problem. Det är någonting som också syns i Needful Things på sitt eget sätt. Men ska jag inte gå in på här, men att de vill inte se imperfektionerna i det samhället liksom. Ja, de har liksom kollektivt valt att förtränga liksom. Och då är frågan av hur mycket av det som är liksom småstadskulturen och hur mycket som är liksom den här varelsens liksom psykiska övernaturliga närvaro som har liksom lagt en dimma över hela området. För att prata om det som att det vore en sjukdom. Mm. Småstadssjukdom. Men sen är det ju som att det inget riktigt slut heller. Det är som att den, som den själv sa, it, att han är evig. Så han kan typ inte dö. Så att liksom hans form kanske dör, men han kommer fortfarande kunna komma tillbaks. Ja, det är ju liksom en del av filmens psykologiska teman också. Bara typ så länge som det finns rädsla så finns han kvar typ. Ja, den är ju som en manifestation. Alltså att det här med att... Kanske jag ska säga också att i slutet när de attackerar den här varelsen då, fysiskt. Då fungerar ju inte de här fantasiskapelserna de har använt tidigare. För när de attackerar Pennywise-clownen, alltså, då är ju det en vad ska man säga, fantasiversioner liksom. Ja, precis. Vad de det, ser, det, men det är liksom, ja, inte han. Precis, det är ju lite inspirerat av Lovecraft, det där att de ser alltså vad deras sinnen är kapabla att se. Och då är det ju också det här med att deras fantasi och tro påverkar liksom vad den är svag emot. Men sen när de liksom ser den här egentliga varelsen då, eller vad som nu skulle kunna vara varelsen, så fungerar ju inte deras liksom uppfattningar. Alla deras vapen de har använt tidigare i sina symbolhandlingar är ju helt verkningslösa. Och då är
Nej, men det är faktum att de sen attackerar han, och då kommer man ju fråga sig hur mycket av deras aktiva tro att den är död spelar roll i det faktum att den liksom, ja, frånvarande så att säga. Jag tänkte det var ju liksom lite intressanta effekter under hela filmen. Ja, om vi snackar specialeffekter så är det ju rätt intressant med liksom sminkarbete och sånt där med just när kostymdesignen för Pennywise liksom speciella utseende. Den är ikonisk så det är som. Ja, så de har ju sminkan på ett sätt så att han nästan har som ett ansikte som en dödskalle. Det är ganska speciellt. Dödsclownen. Mm. Ja, de lyckas liksom uttrycka en figur som är liksom hotfull trots att det är en clown. Ganska effektivt. Någonting jag tänker på också med remaken här med nyare filmerna, att den versionen är ju mera liksom övertydligt monströs, som man säger så. Och visst, det speglar kanske lite närmare än vad boken menar, men det är väl en smaksak egentligen. Sen var det lite stop motion effekter också vissa scener. Man såg att de slängde in det. Mm. Liksom allt när han kom upp från i duschen där. Duschen, ja. Där, liksom när hålet blev större. Ja, visst, han slet upp avloppet till en öppning så han kunde komma in. Det är som stop motion med lera typ. Mm. Och så när man får se hans fysiska form i slutet. Mm. Det ser också ut som att det är en liten miniatyrfigur, men de har liksom typ zoomat in. Ja. Just när, på djuret där ser det ut som. Ja. Alltså jag försöker komma på några fler, men det var så många, men det är ju liksom intressant när de liksom var i biblioteket också, typ att alla böcker börjar falla, och liksom dels att Stans huvud var liksom i kylskåpet och började prata liksom. Ja, visst. Alla ballonger. Det är ju liksom väldigt komiskt på ett mörkt sätt. Mm, det är väldigt många intryck. Ja, just det faktum att den här varelsen använder clownen som sin liksom närvaro gör ju att den har liksom det här med ballongerna och allt det här, att det är ju en, vad ska man säga, det är en, yttring av deras fantasi i princip. Så det gör ju liksom scenerna då det där händer är ju liksom väldigt surrealistiska. Det är väl kanske det här som typ remaken kanske gjorde lite bättre, med tanke på att där använde de de olika rädslorna, utan här var det ju mer clownen som de använde. Mm, ja, precis. Förutom när de, alltså när Richie såg vampyren. Ja, visst. Efter att de hade sett den där filmen på bion. Så det var väl det som man var mest rädd för. Ja, visst. Och just det med att den liksom fokuserar sig på barn är ju bara för att barn har lättare för att bli rädd för saker. Ja, skulle jag tro. Så har de ju en helt annan fantasi också. Ja. Det är något lättare att manipulera liksom. Ja, det är ett tema i boken också liksom, att då har man ju att barnen de kan se de här sakerna och agerar därefter, medans liksom
vuxna har inte samma makt. Och det är någonting som Pennywise själv säger också. Att i ett försök att förstöra deras liksom sammanhållning vid nära slutet här och säga att de är helt enkelt för gamla för att besegra den. Det kanske ligger någonting i det också. Det är också som att liksom om ju mer rädd de är, desto mättare blir han när han äter dem typ också. Mm. Så liksom han får mer näring och gör det liksom benen skrämmer upp dem. Ja, han säger ju det också. Han säger liksom att de smakar godare när de är rädda liksom. Men det kan ju vara liksom de mer också. Att det ja, är liksom att han får faktiskt mer näring om de är rädda. Annars kanske han måste äta mer. Ja, det är mycket. Liksom, han är ju också vuxna. Men det är som att han verkar fokusera sig på barnen. Som att det liksom, de ger mer näring för honom. Mm. Eller bara att det känns mer färskt. Om man säger så. För han är ju typ djur av något slag. Om det ens är hans riktiga form också. Det vet man ju inte heller. Jag vet inte om det står i boken. Eller ja, det utforskas mer i boken. Men alltså det är ändå liksom en intressant vinkel som jag tycker kan vara väldigt svår att liksom yttra i filmformat. Det är en ganska lång film. Liksom, så det, ja, det är en miniserie ursprungligen. Så ja. Att, ja. Den är ju liksom uppdelad i två delar. Två filmslånga avsnitt. Mm. Och man märker liksom där de har kuttat liksom avsnitten också. Mm. Och reklampauser. Ja. Märkte jag några stycken också. Däremot så har de ju liksom, med tanke på där de släppte den här på DVD, så hade de ju fixat till den så att den var bättre klippt, för att det fanns ju en VHS-utgåva som var hemskt klippt. Och det var ju vissa typ scener som de liksom hade klippt bort som var väldigt svarande till vissa saker som hade hänt i det förflutna. Så det känner jag inte till om vad de har klippt bort. Men det, bland annat när vad heter det, Beverly berättade om när tror det var, eller jag kanske helt minns fel, när vad heter det, vad var det mobbaren hette? Bowers. När han och hans gäng höll på mot Beverly. Mm. Då gick ju den där grannen iväg. Och jag är osäker om det var en av scenerna som de hade klippt bort. Mm. En annan scen som de har klippt bort som kanske, ja, det är ju den här scenen med hunden. Ja, just det känner jag till. Det är en lite speciell grej. Det är ju det har ju att göra med boken faktiskt. Att den här fängelsevakten är ju faktiskt rädd för hundar. Och därav den här ganska bizarra scenen. Som inte har någon egentlig förklaring i filmen. Det blir mest bara en, scen som ska vara läskig men som bara ser konstigt ut. Jag funderar på var, just det, typ när, jag vet inte om det är, vad heter det, Stans fru hittar honom i badkaret. Ja, visst. Då på VHS-utgåvan så kom jag ihåg att de hade klippt det är lite konstigt som man hör det halva av, vad heter det, Pennywise skratt. Och så sen så kuttas den bort där. Så jag vet inte om de fixade till det liksom lite nu i den här utgåvan. Mm. Ja, allt det här finns ju säkert dokumenterat på nätet. Om man är intresserad av att läsa på. Ja, det var bara liksom några grejer som jag kommer ihåg. Med tanke på att jag har ju sett VHS-utgåvan ett par gånger. Jag tänkte när det kommer till ljuddesign. Mm.
det här är ju liksom lite svårt, men man hör ju liksom lite alla de här ljudeffekterna när, vad heter det, Pennywise är igång, alltifrån typ duschscenerna när man hör typ just de där, vad heter det, duschmunstyckena liksom klonkar mot varandra. Bland annat. Ja, det är som en särskild ljudeffekt som man kör liksom för att uttrycka hans närvaro. Som är liksom en, jag ska inte säga en melodi, men det är som ett ljud. Som är lite förvrängt och sådär. Och det ska väl liksom signalera att någonting är fruktansvärt fel. Jo, det där ljudet är liksom lite svårt att förklara vad det är för någonting. Om det är typ någon strålkastare av något slag. Mm. Jag tänkte annars när det kommer till filmmusiken så är det väl mycket klassisk musik även här. Det är mycket Tivoli-musik som de blandar in liksom i hit och dit. De har ju den speciella Pennywise-temat. Ja. Så är så. Och ibland är den så här jättemild så man knappt hör, men man ändå märker att den är där i bakgrunden liksom. Så att den smyger som in när Pennywise är på väg och sådana grejer. Mm. Och Det tycker jag är snyggt faktiskt. Det var väl som mest solklarast när de liksom, när boken började fladdra, när de liksom hoppade bakåt i tiden. Mm. När han liksom håller på och hjular där liksom på. Ja, det var väldigt snyggt också bildmässigt. Det är ju rätt så snygga effekter ändå, även fast de är liksom lite äldre. Ja, det är inte världens högsta budget, men de har ju ändå liksom gjort ganska effektiva grejer. Jag tänkte, många gånger så kan det vara typ på vissa såna här filmer man har sett eller serier som man sett från 90-talet att det blir liksom lite så här dåligt, fult datoranimerat. Mm. Ja, det är väl en återkommande synd i Stephen King-filmatiseringarna att just datoranimeringen är rätt hemsk även för sin tid. Ja, så jag tänkte ju på när vi kollade på Langoliärerna, liksom, de här köttbullsmonstren. Det ser inte fint ut. Ja, det var också en förvånansvärt bra film, tycker jag. Det var spännande. Ja, alltså, den har ju mycket liksom också med fantasin att göra. Psykologiska lager i den här liksom en film med ganska många relativt löjliga scener och ändå liksom ett ständigt obehag i sig genom att det handlar om liksom så djupa psykologiska problem. Ja. Sen så gillar jag det här att man ser ju att personen håller på att dö, men de behöver liksom inte visa allting. Nej. Och det är någonting som jag föredrar i skräckfilmer. När man liksom kollar på dagens skräckfilm där de ska visa. Det är mer visuellt. Ja. Fast det kanske är det som folk nu för tiden tycker känns mer skrämmande. Då är frågan vad kunde ha gjorts annorlunda och övriga tankar? Ja, då tänker jag mest på liksom hur pass mycket det har anpassats för att vara en miniserie på tv. Då, bokens liksom bredare narrativ och teman och allt det här har ju styckats väldigt mycket. Och det var ju någonting som jag uppskattade ganska mycket i remaken också. Att då la de lite mera vikt på det där. Men liksom hur de olika medlemmarna i kompisgänget hade sina egna liksom psykologiska egenheter som utnyttjas och jo, precis. Vänds emot dem. Ja. De gjorde det ju till
två hela filmer istället. Mm. Så då fick de in mer. Och det känns väl som typ skådespeleriet blev ju klart mycket bättre. Även fast den här filmen har sin eller serien har sin charm för vad den är. Helt klart. Frågan vad som skulle kunna gjorts mer. Jag tror mycket av det som var problemet i just den här tv-serien liksom fixade de ju till i remaken, att de visade ju mer vad folk var rädd för. Än att bara visa clownen. Ja, visst. Så är det något mer ni kan komma på? Ja, jag hade skrivit ner här att det var... Nej, men alltså att det... figuren Pennywise är ju en verklig varelse i berättelsens liksom sammanhang. Men så rent symboliskt i boken och filmens liksom teman så har det ju mycket att göra med att det här kompisgänget har ju en massa barndomstrauman som de har liksom förträngt och måste liksom konfrontera i vuxen ålder, och det är ju en berättelse som har liksom sin terapeutiska funktion egentligen. Det är liksom ett det uppmuntrande att inte fly från sina problem. En annan detalj här var ju också att jag tyckte var intressant är att den här varelsen utnyttjar ju den här mobbaren Bowers. Och säger ju liksom uttryckligen att i och med att den är så beroende av deras liksom uppfattningar och liksom som jag sagt, tron på dess svaghet och så vidare, att det finns en faktisk gräns på vad den är kapabel att göra mot dem, och i och med detta så utnyttjar han ju Bowers då som en fysisk, ja, som ett vapen i princip mot dem där den inte kan nå. Sen är det ju det här med att det återkommande teman i Stephen King berättelser och de här filmerna är ju att han tycker om att skriva in sig själv lite grann. Att det ska vara med en skräckförfattare och gärna lite bakgrund om mobbare och så här som får sitt liksom. Det är ju knappast en stor hemlighet att han använder sitt skrivande som terapi själv. Jo, precis. Jag kan inte komma på något mer. Det blev lite tomt i huvudet nu. Nej, jag har sagt det jag skulle säga. Jo, precis. Gick liksom ur spår där med mina idéer. Jo, nej, men jag tycker att liksom det lät bra. Men då är ju frågan om eventuella idéer till nästa gång. Ja, det är zombiefilmen där. Return of the Living Dead. Exakt. Ja. Det hade varit kul att fortsätta med den filmserien. Ja, då är frågan om man ska ta Romeros Living Dead-serie eller om den här spin-offen då, som är lite mer humor. Vilken rekommenderar du? Alltså, det beror ju på vad man känner för. Det hade varit kul att se den där komedi-spin-offen faktiskt. Ja. Jo, precis. Sen tänkte jag det kunde ju vara kanske kul att antingen avsluta med någon julfilm
innan vi går på uppehåll. Ja, för jag har ju haft några idéer där. Ja, det är ju liksom antingen typ Dol Grinchen som... Nej, inte Grinchen, men vad heter det? Krampus. Krampus, ja. Mm. Ja, den ska vara rolig att se. Det är ju lite, vad ska man säga... Det blir ju liksom lite annorlunda istället för att man ser ytterligare en version av Scrooge. Det brukar ju vara typ en klassiker som finns. Jag vet inte hur många versioner av den det finns av den. Men om ni inte kan komma på något mer så får jag väl önska er hej och gör för den här gången. Ja, tack för oss.